Medeltiden är slut och inom loppet av några decennier ska Sverige förvandlas från en utfattig utbrytarstat till en respekterad stormakt. Vägen dit är en av de märkligaste förvandlingarna i Sveriges historia. Man blir så imponerad. Regalskeppet Vasa. Att kunna bygga det här på 1600-talets början. Fantastiskt. Absolut. Och det här skulle ju bli Sveriges kraftigaste krigsredskap på 1620-talet. En prestigemaskin som tyvärr sjönk. Ja, precis. Och det ska vi återkomma till. Men det är mer än bara en krigsmaskin. Det är en propagandaapparat också, utan dess like på sig. Är det det som förklarar utsmyckningen? Ja, man har klätt in hela det här skeppet i skulpturer. Vars syfte är att visa upp Sveriges storhet och Gustav den andra Adolfs makt. Storhet och makt, det är vad dagens program ska handla om. Gustav Vasa har gjort Sverige till ett arvrike. Och nu styr den familjen riket med järnhand. Skrupelfritt avrättar de sina motståndare och grälar sedan om makten inom den egna familjen. Gustav Vasas yngste son, Karl den IX, störtar sin katolske brorson Sigismund från tronen. Karl den IX är sträng lutheran och han upphöjer Gamla testamentets budord till svensk lag. Effekten blir nationellt rekord i dödsstraff. Hans sista regeringstid fylls av dyrbara och misslyckade krig. Och när det så kallade Kalmarkriget mot Danmark bryter ut år 1611 så orsakar det våldsamma vredesutbrott och slaganfall som påskyndar kungens död. År 1611 ser det inte särskilt lovande ut för Sverige. Kung Karl den IX har dött och efterträtts av sin 17-årige son Gustav den andra Adolf. Och han ärver ett land i krig. Sverige ligger i krig med Ryssland, med Danmark, med Polen, med alla grannarna. Hur ska en tonårspojke kunna handskas med denna situation? Som tur är kungen inte ensam. Vid sin sida så har han riksrådets ledande man, en välutbildad, kyligt analytisk och taktisk ung man av ätten Oxenstierna. Det här är Axel Oxenstierna. Han är 28 år. 28 år, och det gör att jag känner mig väldigt, väldigt gammal. För han är redan vid så ung ålder en extremt skicklig statsman. Ingen har som han satt sin prägel på hela den epok i Sveriges historia som dagens program ska handla om. 28 år! Axel Oxenstierna konstaterar snart att läget är sämsta tänkbara. Det fattiga, efterblivna Sverige ligger i krig med alla grannländer. Det kommer att krävas en enorm ansträngning för att vända situationen. Landets alla resurser måste tas i anspråk, både naturtillgångar och människor. Tillsammans med kungen utarbetar Oxenstierna en offensiv plan för att ta Sverige ur krisen. Gustav den andra Adolf har lärt sig en del av sin fars militära misstag. Så dåtidens tungrodda militära taktik byts ut mot många små enheter med lätta kanoner och fotfolk som går att omgruppera snabbt. Och framförallt, kavalleriet används på ett helt nytt sätt. De attackerar i full fart, avfyrar en gemensam pistolsalva på mycket nära håll och ryttarna drar sedan sina värjor och går lös på fienden. Effekten är fruktansvärd. Kungen och Oxenstierna sätter sin plan i verket under mottot att anfall är bästa försvar.
Inom loppet av några år så tar sig Sverige ur det ena kriget efter det andra, när nu svenska soldater börjar att segra på slagfälten. Och segrarna blir stora och belöningarna likaså. Visserligen måste Sverige betala en dryg lösesumma till Danmark för att få tillbaka Älvsborgs fästning, men fred leder i alla fall. I freden med Ryssland avstår ryssarna hela sin Östersjökust till Sverige. Och Polen lämnar ifrån sig stora områden i Baltikum. Nu skulle man kunna tycka att Gustav den andra Adolf borde vara nöjd. Varför nu inte njuta av freden och stanna hemma hos sin familj? Knappt har Gustav den andra Adolf tagit sig ut ur de krig han har ärvt av sin far förrän han själv kastar in Sverige i ett helt nytt krig. Här kommer lejonet från Norden, protestantismens försvarare, försten som ska besegra kejsaren. Så låter det i propagandan när Gustav den andra Adolf i spetsen för sin armé stiger i land i Tyskland år 1630. Och till att börja med så går kriget över förväntan bra. I det berömda slaget vid Breitenfeld år 1631 så lider de katolska kejserliga trupperna ett katastrofalt nederlag. Snart så har de svenska bondpojkarna trängt ända ner till Bayern och hotar nu hela det katolska Europa. Hur i hela friden kunde Sverige bli en stormakt? Det känns så konstigt. Ja, idag hade det inte gått, för idag avgörs det här av hur många människor som bor i ett rike eller en stat. Men 1600-talet var annorlunda. Då handlade det om hur många människor man kunde mobilisera och få fram. Och Sverige hade ovanligt lydiga bönder. De flesta ställer upp och gör det här när prästen och när staten talar sig varma för ett krig. Det är ett skäl. Ett annat skäl är att Sverige har på den tiden ovanligt svaga grannar. Ryssland har inbördeskrig, stora oredan. Polen är ett svagt land med en adel som hela tiden lägger sig i vad kungen vill. Danmark håller på att gå ut för väldigt mycket. Tyskland är splittrat i 4000 små stater. Sverige har alltså rätt läge för den här typen av krig. Vi hade då anledning till stormakt var alltså en lydig bonde. Här kan man säga. Jajamän. Bra. Svaga grannar. Och dessutom hade vi ett militärteknologiskt övertag, och det är väldigt sällsynt att Sverige har det, men just nu hade vi faktiskt ovanligt bra kanoner, bra fältartilleri, och vi hade ett armétänkande med linjereformer som också låg i frontlinjen. 1600-talets Europa präglas av krig, framförallt av det som ska bli känt som det 30-åriga kriget. En konflikt som springer ur att den katolske kejsaren i Wien vill öka sin makt över de tyska småstaterna. De nordtyska furstarna förenas i motstånd under den lutherska tron. År 1630, när kriget har pågått i lite mer än 10 år, så kastar Gustav den andra Adolf in sina soldater i den konflikten. Ropa namn. Henrik Fransson, Patrik Andersson, fram. Anders Andersson. Vilka var de då, de svenska soldaterna i den stora hären i 30-åriga kriget? Ja, från Sveriges sida så skickade vi ner drängar, det var torpare, småbönder, studenter som inte har skött sig eller folk som helt enkelt blev dömda i domstol till att bli inkallade. Faktum är att alla över 15 år riskerade att hamna i armén. Och de var många. Mellan 1626 och 1630 så var det 15 000 män per år som blev inkallade. Befolkningen var inte så stor. Med andra ord så var det en ganska försvarlig del av den svenska manliga befolkningen som kallades in. Och vissa byar och landsändar blev helt utan män därför att de här,
De kom väldigt sällan tillbaka. 8 av 10 dog nere på kontinenten. Inte av krigsskador. De allra flesta de dog av sjukdomar. Dysenteri var väldigt vanligt. Så man låg helt enkelt i nordtyska läger och sket ihjäl sig, kan man säga. Drastiskt, men så var det. Men hur i hela friden kunde Sveriges befolkning gå med på det här? Ja, för att förstå det så måste vi gå tillbaka till den tiden. De svenska och finska bondpojkarna offrar lydigt sina liv utan att protestera. De dödar och plundrar på order och i Guds namn. Precis som sin farfar Gustav Vasa så insåg Gustav den andra Adolf värdet av propaganda. Och han har ett oöverträffat redskap för att föra ut denna propaganda, nämligen kyrkan och prästerna. Tron och kyrkan genomsyrar allt. Det råder kyrkoplikt. Kungen är utvald av Gud och Guds ord är lag. Det finns fler knep än prästernas hot och lockelser om Gud och himmelriket att ta till för att få ut bönderna på slagfälten. Nu på 1600-talet så har man nämligen börjat använda adlandet som ett billigt och bra sätt att belöna duktiga människor. Ett system som kallas meritokrati. Meritokrati betyder duglighetsvälde. Att bli befordrad på meriter. Det är inget självklart på 1600-talet. Tvärtom. I många länder så får man köpa sig ett ämbete, muta sig till en fin tjänst. Det är normalt i Frankrike, men inte i Sverige. I Sverige blir man befordrad för att man är duktig. Så att en sån här figur, Erik Jönsson, som här på den här målningen ser sig, inte vad han själv påstod efteråt, visar upp Carl X Gustav vägen över bält 1658. Så att en sån som Erik Jönsson kan bli befordrad, adlad och gå till historien som Erik Dahlberg. Och det kanske bästa exemplet, det är Johan Skroderus, Gustav den andra Adolfs egen lärare, som senare tar initiativ till att grunda universitet och hovrätter och som är en genuint duktig och välutbildad man. Johan Skroderus blir Johan Skytte, friherre Johan Skytte. Här har vi honom. Den åttonde som introducerades när detta hus, riddarhuset, satte igång sin verksamhet. Adelståndet växer i storlek och makt under 1600-talet. Adeln har en viktig roll i att leda landet i både krig och fred och belönas frikostigt för de tjänsterna. I början av år 1632 så har Gustav den andra Adolf en maktposition i Europa som ingen svensk statsman före eller efter honom har haft. Hemma i Sverige så har drottningen råkat ut för flera missfall och spädbarnsdöd. Men det fjärde försöket att föda en tronföljare lyckas. Först firar man att drottningen fött en pojke. Snart upptäcker barnmorskan att det är fel. Kungen är lika glad för det och bestämmer att flickan ska uppfostras som en pojke för att på bästa sätt kunna ta över tronen. Något som kommer att ske tidigare än väntat. Det här är faktiskt spännande. Häftigt. Alltså, det här är ju Stockholms världens största marina sevärdhet och ändå är det ett dunderfiasko.
Det är inte min bransch heller. Du ja, kan det, ju sånt här. Varför ja, funkar det här? Det här sjunker därför att det är felkonstruerat. Det är för smalt. Man hade så mycket kanoner för det var ett krigsskepp. Och då försköts tyngdpunkten för mycket uppåt. Och redan när det låg nedanför det gamla slottet så lät man soldater springa fram och tillbaka för att sätta skeppet i gungning. Och när det redan höll på att sjunka där så upphörde den aktiviteten. För det var ju lite dumt att det skulle sjunka redan vid kaj. Så vad du säger är att det är snickarens fel? Nej, det är konstruktörens fel. Utan ritningar tog den holländske skeppsbyggaren i så det knakade och överlastade Vasa med skulpturer och kanoner. När kungen inspekterar skrytbygget så lägger han sig i konstruktionen och beställer ännu en våning med kanoner. Ingen vågar säga emot. Vasa blir det mest imponerande som någonsin sjösatts. På sin jungfruresa den 10 augusti år 1628 kantrar hon och sjunker i Stockholms hamn efter några minuter. Av hundratalet människor ombord omkommer hälften. Vasas förlisning följs av en rättegång. Det här är ju en jättekatastrof. Någon måste vara skyldig, någon måste dömas för det här. Men ingen döms. Ingen blir bestraffad för Vasas förlisning. Varför då? Ja, kanske är det så enkelt att den högsta ansvarige för att det gick som det gick var kungen själv, Gustav II Adolf. Och man kan ju inte döma kungen för vad som helst, eller hur? Gustav II Adolf hade en kunglig hållning och utstrålning. Men han hade också Vasaättens häftiga temperament som förstärktes med mycket öl och vin. Han var språkbegåvad och en stor talare. Hans goda bildning och intelligens gjorde fiaskot med Vasaskeppet till ett undantag i hans för övrigt mer framgångsrika insatser i krigen. Det går bra för de svenska trupperna. Efter de inledande segrarna värvar man de besegrade soldaterna och armén växer och blir allt större. Större blir även Gustav II Adolfs ambitioner. Lejonet från Norden vill bli kejsare. En grå och disig novembermorgon marscherar de svenska trupperna mot Lützen. Jag befinner mig i Livrustkammaren i Stockholm, Sveriges äldsta museum. Och det var med de här två klädesplaggen det började. De tillhör Gustav II Adolf. Han använde dem vid olika slag i Polen. Och sen bestämde han att dessa skulle placeras i Livkammaren, Livrustkammaren i Stockholm, till evig åminnelse. Sen dess så har det samlats på en del saker här. Bakom mig så finns en koncentration av ett av Sveriges mest dramatiska och berömda händelser genom hela historien. Slaget vid Lützen 1632. Kom för att se. Under hösten 1632 förföljer Gustav II Adolf de kejserliga trupperna hack i häl genom Tyskland. Så vid staden Lützen ser plötsligt Gustav II Adolf en chans att tvinga fram ett avgörande. Men en tät dimma ställer till problem. Kungen är närsynt. Han rider vilse och hamnar bland fienden. En kula slår sönder hans armbåge och när hans häst Streif träffas av ett skott i halsen kan han knappt styra den. Kungen träffas igen, faller ur sadeln, släpas i stigbygeln. Hans page försöker lyfta upp honom, men han är för tung. Medan hästen Streif galopperar med blodig sadel mot de svenska leden, så plundras kungens lik. Här kan man se en del av det som hände vid själva slaget vid Lützen. Det är de kläder man hittade, det plundrade liket av kungen som han hade på sig, de tre linneskjortorna, hans jacka, hans benkläder, men framför allt kungens häst, Streif.
När kungen blev dödad så sprang hästen tillbaka till de svenska leden, själv skadad, och man bedömde att hästen kunde transporteras hem, men under transporten hem så dog Streif. Man flodde honom, stoppade upp honom, och här står den på livrustkammaren. Hemma var det dock lite lugnare, för kungens dotter Kristina var vid det här tillfället bara 6 år gammal. Nu är alltså lilla Kristina Nordeuropas mäktigaste kvinna. Men hon kan ju förstås inte regera själv, liten som hon är, så en förmyndarregering tillsätts under ledning av Axel Oxenstierna. Med pappa Gustav Adolfs död så borde det ju vara slut på krigandet, kan man tycka. Men icke. Kriget rullar vidare som ett självspelande piano under ledning av framgångsrika och nu härdade svenska krigare. Däribland Kristinas kusin, Carl Gustav. Det var inte alls ovanligt att högre officerare och för den skull också vanliga soldater hade fru och barn med sig ute i fält. Så trossen, det vill säga den enhet som var bakom själva krigsherren, den kunde ibland bestå av tusentals kvinnor. Så här kunde det alltså se ut en vanlig dag när man var ute i krig, och eftersom man förhållandevis krigade väldigt lite, väldigt få dagar, så var det här så att säga den normala situationen. Det fanns dock ett villkor från kungens sida för att kvinnor skulle få följa med, och det var att man var gift med en soldat. Men ni vet hur det är, i synnerhet i krig. Regler kanske gäller i början, men absolut inte efter ett tag. Så i den här trossen, det vill säga enheten som fanns bakom själva krigsherren, så kunde det finnas tusentals kvinnor som inte var gifta. De sysslade med handel med soldaterna, de kunde förse dem med mat eller sälja saker och ting. Och inte så sällan så sålde de sina egna kroppar, det vill säga vanliga prostituerade. Stormaktens krigsmaskin kräver enorma resurser som på hemmaplan ger upphov till falukorven. Arméerna i 30-åriga kriget plundrar och äter sig fram kors och tvärs genom norra Europa. De är som gigantiska cirkussällskap av handelsresande i krig som hela tiden måste hålla sig i rörelse för sin egen överlevnad. Kriget kräver också kapital och resurser hemifrån. Och hur finansierar folkfattiga Sverige detta? Det krävs ju enorma resurser. Och det är just det som finns här under jorden i trakten av Falun. Den 30 oktober 1641 så grundas staden Falun, och det är på regeringens order. Ja, det vill säga, formellt är det faktiskt den omyndiga Kristina som ger orden. Den nya kyrkan heter fortfarande Kristinekyrka, och här bryts det koppar, här andas koppar, här levs det koppar, här säljs det koppar för vidare transport ut i Europa till den stora punkten Amsterdam, för sen olika vägars distribution ut i Europa. Det här ger enorma inkomster till staten, och det betyder att den krigförande stormakten Sverige får de här inkomsterna och kan fortsätta. Utan Falun, utan koppargruva, ingen stormakt. Ända sedan medeltiden så har det brutits koppar här, men det är nu på 1600-talet som Falu gruva har sin storhetstid. År 1650 så står produktionen på topp. Då sliter bergsmän och gruvdrängar fram över 3000 ton råkoppar ur 90 000 ton brutet berg. Det här har alltså varit 400 års turistattraktion. Ja, absolut. En stor källa till rikedom och till beundran från folk från hela världen. Det var inte som nu, det var häftigare. Det var
svavelosande. Carl von Linné kom hit 1734 och han skriver att det här var rena helvetet. Det är Sveriges största under, men det är ett helvete. Det är varmt, det är svavelosande, stickande, förgiftad rök. Han var tydligen hemskt förskräckt över att komma hit. Även om jag kan förstå Linné så måste jag säga, om man tittar upp, det är ett vackert helvete. Den mest älskade färgen i Sverige, det måste vara falurödfärg. Mm. Och det är härifrån det kommer. Ja, här har man haft den sedan 1800-talet någon gång och tillverkat den. Men på 1600-talet, när Falun är den här nya industriella guldgruvan i Sverige med koppar och allting, då ser det ut så här. Då är det svart svavelröken från hyttorna gjorde att det blev en svart gruvlig stad, bokstavligt talat. Så det här är alltså svavelavlagringar alltså? Jajamän, och då såg hela staden ut på det här sättet. Ja. Och du får alltså föreställa dig en stad som verkligen dignar under gruvan med en massa nya människor som kommer in. Det är en blandning av Sarumans Isengård och vilda västen med gruvdrängar, baskarborgmästare, krigare, industrimänniskor överallt, tusentals, och det växer upp snabbt. Och nu är det pittoreskt och kulturskyddat. Visst. Nu har vi talat om Falu rödfärg och nu måste vi tala om Falu korven. Mm. Den är ju härifrån den också. Det är den. Och det är just på grund av att man har den här stora gruvan här bredvid. Till gruvan behöver man linor när man ska hissa upp malm. Linor görs av oxhud. Oxar finns inte här, så de måste plockas från hela södra Sverige, ända från Småland. Man behöver massor av oxar. Man har räknat med att i genomsnitt slaktar man 5000 oxar om året. Och det är då i genomsnitt, ibland kanske upp mot 10 000 om året för att komma åt huden och linorna. 10 000? Det måste funnits väldigt mycket slakterier här. Ja, massor! Och då får man ett köttberg. Man kan äta oxfilé varje dag och det räcker inte, för det är ändå för mycket kött över. Kött måste konserveras på ett eller annat sätt. Man måste använda det till andra typer av maträtter för att kunna utnyttja det. Och där kommer korven in. Du hörde ju till saken att det vimlar av tyskar i Falun också. Tyskar de tycker är bra om kost. Ja. Så man får mycket tidigt en stor korvindustri för att kunna hantera allt det här. Och när man sen kommer fram till 1700-1800-talet, då gör man industri av det, kallar det falukorv med en stor del nötkött och oxkött i det. Och där har vi dagens falukorv. Finns det en chans att drottning Kristina åt falukorv här? 1600-talets falukorv lär hon svårligen ha kunnat undvika om hon satte sin fot här. Okej. Okay. Och till Falun kom hon, 16 år gammal, år 1642. Två år senare blir Kristina myndig och förmyndarregeringen och Axel Oxenstierna får överlåta regerandet till henne över ett Sverige som växt till en rejäl bit att förvalta. Kristina skildes redan som liten från sin mamma, som ansågs psykiskt instabil. Pappa Gustav Adolf hade beslutat att hon skulle utbildas som en man. Hon betedde och klädde sig därefter. Tidigt imponerade hon med sin snabba uppfattning. Axel Oxenstierna lät henne delta i rådets sammanträden redan innan hon blev myndig. Hon var mycket intresserad av kultur och vetenskap. Hon hade Vasaättens häftiga temperament och var stark, kreativ och ärelysten. Kristina donerar friskt. Hon delar generöst ut förläningar och mångdubblar antalet adelsmän. En av de nyadlade är valonen Louis de Geer. Han får monopol på järnkanongjutningen i Sverige och blir 1600-talets mest betydande företagare i riket. Stormakten Sverige bärs upp av gruvindustrin och de skickliga entreprenörerna och industrimännen som Louis de Geer. Men de kan ju inte utföra allt arbete själva. Om man tittar på kåken här nere så är det säkert någon som har beställt den, betalt den. Men det är inte de som bygger den. För det så krävs det skickliga arbetare. I Sverige vid den här tiden så var ju det ett bondesamhälle. Vi har inte de skickliga smederna. Vi har inte den arbetskraft som behövs. Så Dick, varifrån får Louis de Geer arbetarna? Ja, det normala i Sverige är att man importerar all den här high-tech-personalen från Tyskland. De har gjort det i århundraden. Engelbrecht och de här gamla bergsmännen på 1400-talet hade ofta tyska farfäder eller morfäder.
Men Louis de Geer, han är från Belgien. Han är vallon, han kommer från Liège. Han vet ju att grabbarna hemma i Vallonien, de är ännu bättre på det här med smideskonst än tyskarna. Så han plockar folk hemifrån. Och detta blir början på en mycket stor, omfattande arbetskraftsinvandring från Belgien till Sverige. De här vallonerna kommer in i stora mängder och bosätter sig här permanent. Det är inte bara valloner från nuvarande Belgien som flyttar hit och bidrar till det svenska stormaktsväldet. Från holländska Vallonien så kommer skickliga och erfarna handelsmän, och därifrån kommer också kunskapen att anlägga städer på sumpiga träskmarker. Och här står vi alltså i 1600-talets största svenska invandrargetto, Göteborg. Jaha. Du väljer ordet ghetto där, och som stockholmare och Göteborg och ghetto, det är lite för enkelt att dra paralleller där, men jag gör inte det. Varför var det så då, att invandra ghetto? Eftersom man är tvungen att bygga en helt ny perfekt stad enligt alla konstens regler, och det kan inte svenskarna, särskilt inte göteborgarna som inte existerar än, så då importerar man en färdig stad med invånare och allt från holländarna som experter. Så detta är en holländsk invandrarprodukt. Alla som bor här från början är holländare. Svenskarna får man sedan tvångsinflytta från grannstäderna, för de vill inte bo här. Då måste jag ju fråga, var det förhärskande språket i Göteborg vid den här tiden holländska? Ja, det var i början det enda språket. Det här var en holländsk stad. Stockholm under medeltiden var till stora delar en tysk stad, men här var det holländska som gällde. Trettioåriga kriget rullar vidare. Och drottning Kristina skriver kärleksfulla brev till sin kusin Carl Gustav. Men Kristina förändras, och hon känner sig allt mer obekväm som drottning över Sverige. Samtidigt växer stormakten allt snabbare. Frågan är, hur högt kan bågen spännas? Hur stort kan det svenska stormaktsväldet bli innan bågsträngen brister? Sverige har blivit en europeisk stormakt, men kan Sverige bli ännu större? En kolonialmakt med besittningar i Afrika och Amerika? Det finns många som tror att detta är möjligt på 1600-talet. Både Louis de Geer och drottning Kristina tror på idén. Men staten hade inte råd att finansiera ett sådant projekt. Därför så var det förmögna svenskar och holländare som bekostade den första förväntansfulla expeditionen till Amerika. Men det var sannerligen ingen enkel match att upprätta en koloni på amerikanska östkusten. Det var en ständig kamp mot indianer och engelska och holländska kolonisatörer. Men när smålänningen Johan Prins utses till guvernör, ja, då blir det fart på kolonin. Det här, det är Johan Prins. Och det här, det är Dick Harrison. Dessa två personer är faktiskt släkt. Och det här tycker jag är så kul. Berätta nu för mig hur ni är släkt. Det här är min mormors farmors mormors mormors fars svägerska småfars mormors systerson. Och han heter egentligen Johan Björnsson. Han kom från Bottnaryd i Småland. Blev adlad till namnet Johan Prins. Men det namn han gick till historien som i Nordamerika, de indianerna kallade honom, det var Storbuken. Han var 1,83 lång och vägde 175 kilo. Och lär ha varit en av Amerikas fetaste individer på 1600-talet. Under 10 år håller hans järnvilja liv i de svenska koloniala drömmarna. Men så när underhållet från Sverige uteblir och konflikterna med holländarna blir övermäktiga, så tröttnar Johan Prins och ger upp. 2 år senare är Sveriges koloniala äventyr i Amerika över. Men det var inte bara Amerika som utsattes för svenska koloniala experiment. Även Afrika fick sig en släng av sleven. Slavhandeln blomstrar och lockar riskkapitalister som Louis de Geer.
Med drottning Kristinas hjälp så grundar han i mitten av 1600-talet det svenska Afrikakompaniet. Mm. 28 år gammal lämnar stormaktsdrottningen Kristina det protestantiska Sverige för ett annat liv som katolik i påvens Rom. Ett oerhört steg i religionsstridernas tidevarv. År 1654 abdikerar Kristina, lämnar tronen och åker utomlands. Orsaken till att hon gör det här, det är en av den svenska historiens mest fascinerande och fortfarande olösta gåtor. Vi vet inte, vi har en mängd gissningar och orsaksförklaringar som forskare bollar mellan sig. Själv tror jag att det har något att göra med drottningrollen i Sverige som inte passade henne, som fick henne att känna sig instängd, att hon inte kunde förverkliga sina egna maktambitioner och sina kulturella intressen. Men Kristina är och förblir en fascinerande gåta. Man kan tillägga att hon själv hade en förklaring, säkert bara ett svepskäl, men ändå, som gick ut på att Sverige behövde en regent som kunde anföra de svenska trupperna i krig mot fienden. Och det kunde inte hon såsom varande kvinna. Men det kunde i mycket hög grad den man som efterträdde henne. Efterträdaren är ingen mindre än Kristinas kusin, den en gång så bildsköne Carl Gustav. Hans kropp börjar nu få den klotformade proportion som är så eftertraktad bland 1600-talets fina herrar. Han är en välutbildad och rutinerad krigarkung som kan förvalta och expandera den allt mer militariserade stormakten Sverige. Detta är en del av Karl X Gustavs garderob. Och fantastisk voluminös kung. Ja. Stor. Det här är en man som storskaligen glufsar i sig föda. 20-30 rätter per måltid, inte ovanligt. Kopiösa mängder alkohol och så röker han på tok för mycket också. Alltså fanns det någon i kungens närhet som kunde påpeka du, ers majestät, ni är lite för fet, det här är inget bra? Jag skulle säkert tro att en och annan tänkte det, inte minst han själv som ju är helt oblyg med sin fetma och visar upp den på alla möjliga sätt på tavlor. Men man säger inte vad som helst till den man som är Nordeuropas krigarkung nummer ett, för det är det han är. Men var han en bra kung? Ser man till imperiebyggande så är han ett föredöme, ser man till civilbefolkning så är han en katastrof. Han drömmer om ett imperium, att bygga ut ett svenskt stormaktsvälde, kanske ända bort i Kaspiska havet. Han för sina arméer kors och tvärs i Polen. Han gör Sverige större än det någonsin har varit tidigare. Det ska snart ske som kommer att förändra Sveriges historia för all framtid. Och beviset för att det är så, det finns här i Riksarkivet. 33 meter under jord på bombsäkert ställe. Men först till isarna mellan de danska öarna. Det är vinter år 1658. Svenska trupper ligger i strid på flera fronter och i detta läge passar Danmark på att förklara Sverige krig. Karl den tionde Gustav avbryter då omedelbart sitt pågående fälttåg i Polen och beger sig i ilmarsch mot ärkefienden Danmark. Just nu är Köpenhamn ointagligt. Men 1600-talet har kallats lilla istiden och just denna vinter är den kallaste på 100 år. Och som ett mirakel så fryser sunden Lilla och Stora Bält till is. Den 10 Gustav beslutar sig för att utnyttja läget och försöka gå över isarna mot Köpenhamn. Det kanske största riskprojektet i Sveriges historia.
Den vilda chansningen lyckas och överraskningen är total. Den danske kungen Fredrik den tredje står helt handfallen och när fredsförhandlingarna inleds i Roskilde har Sverige alla trumf på hand. Landskapen som Danmark tvingas lämna ifrån sig är värdefulla. Skåne till exempel är en ovärderlig jordbruksbygd, men också det landskap som ger möjlighet till kontroll över all handel i Östersjön. Med triumfen är Carl den tionde Gustav mycket nära att realisera sitt livs dröm. Ett storslaget imperium runt hela Östersjön. Det här blev Danmarks historias absolut sämsta fred alla kategorier. Och den absolut bästa för Sveriges del. Vi befinner oss nere i Riksarkivet. Det är därför vi har, Dick och jag, vita handskar på oss. Jag får inte ens snusa. Därför att det här, det är ingen fotostatkopia. Detta är originalet från 1658. Och det finns ett för varje landskap. Och du har valt att plocka ut det fördrag som berättar att vi fick Bohuslän. Ja, Bohuslän. Varför? För det satt långt inne. Danskarna, kung Fredrik som har undertecknat det här, Fredrik, han inser att Skåne och Blekinge, det är kört. Det vill svenskarna ha. Halland har man egentligen gett bort på 30 år tidigare. Men Bohuslän vill man inte släppa. Man har investerat mycket militär där, man vill absolut ha kvar den här landsändan. Och när Fredrik har skrivit under det här så lär han ha utbrustit. Kvam vellemne skire litteram. Oh, hur önskar jag icke att jag aldrig lärde mig läsa och skriva. Det här är 1658. Det är äkta. Och alltså det här är vår juridiskt hållbara handling som säger att Bohuslän är svenskt. Skulle du riva sönder det här nu så skulle det kunna bli en eventuell rättegång om saken. Och detta 400 år gamla dokument dikterar än idag Sveriges gränser. Efter flera slitsamma år i fält så anländer Carl den tionde Gustav Göteborg med en plan att få fram mer krigspengar. Då träffar han också sin son för första gången. År av festande, rökning och allmänt frosseri har satt sina spår på den numera mycket överviktige kungen. Han drabbas av en förkylning som övergår i lunginflammation. Läkarna ordinerar lavemang och åderlåtning. Kort därefter dör den oövervinnerlige krigarkungen, endast 37 år gammal. Tronarvingen är bara 4 år. En förmyndarregering tillsätts och männen i det rådet ser lockande möjligheter att styra Sverige till deras personliga fördel. Medan den svenska högadeln ansvarslöst passar på att öka sin privata makt och rikedom förbereder Sveriges fiender ett återerövringskrig. Stormaktens öde vilar nu i händerna på Sveriges enväldige monark.